Jo, jiddrar du eller? Hörru, nej, hörru, vem var det som kastade? Så jävla dum. Vad ska jag göra med min fucking skjorta? Nej. Släpp inte ifrån mig. Du tycker om mig. Du tycker om mig, eller hur? Säg ju det. Nej, tror inte det. Nej, fan. Dissad av en katt alltså. Ja, det... Du har 12 nya meddelanden. Jag vet, men när jag får 13 så har jag fått ett nytt. Jaha, okej. Lalla. Kollar väl typ... Så jävla... Där! Ofta du bara dissar mitt sms. Lätt. Kuk. Jag upptäckte precis att man inte har så bra skärpa med den här kameran. Men du kan ju inte ha den sådär. Nej, men alltså, det går ändå inte. Men du får... Kuk. Nej, jag tycker inte.